Ja, vi offentliggjorde nyligen vår bokslutskommuniké för 2012 och jag tycker själv att det är en stark rapport som vi levererar. Vi når en omsättning för första gången på 100 miljoner kronor, vilket är i princip en fördubbling från omsättningen året innan. Så att det tycker jag är bra och psykologiskt för mig själv i alla fall, speciellt när man kommer från en ren prospekteringsfas, så känns det att när man har nått 100 miljoner i omsättning så har det blivit ett rejält bolag. Dessutom så har vi den här tillväxten med god lönsamhet. Vi hade ett rörelseresultat på cirka 30 miljoner kronor och rensat för en del engångsposter så redovisade vi en rörelsemarginal på 25%, vilket jag tror är en rörelsemarginal som rätt många börsbolag skulle vara rätt stolta över att kunna presentera. Och bakgrunden till det här är att vi har ju haft en produktionsökning i bolaget och nått en nivå på cirka 500 fat om dagen, vilket jag är nöjd med. Jag tycker det känns bra att vi får upp en sån volym. Och vi har ju då en grundlönsamhet i affären, så ju fler fat vi kan producera desto mer lönsamhet kan vi ha. Dessutom så den kanske lite mer tråkiga aspekten av det hela, det är det här dagliga gnetet med kostnader och sånt också. Vi försöker driva ett rätt kostnadseffektivt bolag och sammantaget har det då gjort att vi har kunnat leverera de här resultaten för 2012. Så att det både känns bra och det är också viktigt för bolaget att vi genererar kassaflöden som gör att vi kan betala våra räkningar och också generera en del pengar för att fortsätta kunna utveckla bolaget. Ja, vi har ju tagit Rostamovskoj-fältet från ren prospektering och in i produktion. Vi har skjutit seismik och också borrat två stycken produktionsbrunnar som vi nu producerar ur. Så att vi har bevisat att det finns olja där nere, att vi kan lyfta den och också att vi kan sälja oljan. Sedan har vi under 2012 jobbat med brunnarna under tiden de har producerat. Vi har bytt pumpsystem, vi har frackat brunnarna och sammantaget efter vi har gjort de här åtgärderna så tycker vi att vi har god anledning att ha en stark tro på potentialen i Rostamovskoj-fältet och de omkringliggande fälten som vi äger. Och på basis av detta då så har vi då beslutat att borra ytterligare produktionsbrunnar och vi har slutit ett avtal om att borra upp till två stycken produktionsbrunnar och den första av de brunnarna har vi ju då inlett borrningen av här. Så att det ska bli oerhört spännande att få ta del av resultaten från de här borrningarna. Det finns självklart risker i alla typer av borrningar, men jag hoppas att vi ska kunna få resultat som kan bidra till att öka upp produktionen på fältet. Det vi också gör och måste göra av regulatoriska skäl det är att ta fram en ny projektdesign för fältet. För med vissa regelbundenheter tidsmässigt så måste vi göra det. Så att på basis då av de här brunnarna och tidigare borrningar så kommer vi ta fram en ny projektdesign. Och det som är intressant är att vi kommer att undersöka möjligheten till att borra horisontella brunnar som i och för sig kostar lite mer. Men givet då rätt geologiska förutsättningar så kan man få en väsentligt förbättrad brunnekonomi. Så att det här kommer bli en intressant ny komponent som vi kommer föra in på Rostamovskoj-fältet. Ja, Liljaki-fältet är ju ett fält som skiljer sig en hel del från Rostamovskoj-fältet. Liljaki är ett fält som har producerat under flera decennier och mycket stora mängder olja har lyfts upp från det här fältet, en 380 miljoner fat. Och man vet av erfarenhet att när man har lyft så pass mycket olja och ännu inte ansträngt sig för att hitta ytterligare olja på fältet så vet man att det finns stora mängder olja kvar nere i backen. Och det här bygger man då framförallt på fält och analyser och även faktisk utvinning som man har gjort i stora delar av Nordamerika. Så att vi är ju övertygade om att det finns stora mängder olja kvar där nere och att vi kan öka dagens produktion flera gånger eller öka produktionen flera gånger från den nivå där den är idag. Så att det vi ska göra under 2013 och också påbörjat då, dels så är det här arbetet som vi har gjort under tidigare år. Vi gör workover,
workovers, vi borrar någon ny brunn och så vidare för att steg för steg öka upp produktionen på fältet och hålla den här långsiktiga produktionsökningstrenden som vi har haft. Men det vi gör parallellt med det, det är då att starta ett projekt för att undersöka och ta fram hur man på bäst sätt kan realisera den här ytterligare potentialen som finns på fältet. Om man gör några enkla överslagsberäkningar så kan det finnas uppemot 100 miljoner fat olja till nere i backen på Liljacke-fältet, varav då 45% är vår andel. Och det första steget i att ta reda på var den här oljan finns och vilka mängder som finns, det är att digitalisera all gamla data, alla loggar, all produktionshistorik och så vidare. Sen när man har det på plats, då kan man börja göra simulationer och simuleringar för att då identifiera vart den här ytterligare oljan finns. Så att det här är någonting vi gör parallellt då. Så att det ena är som sagt bara fortsätta det vi gör, och det andra är det att börja undersöka och få ett bättre grepp på vad den riktiga och slutgiltiga potentialen i fältet är. Ja, olje- och gasmarknaden är mycket het nu nere i Ukraina, och det har varit en stor förändring sedan ungefär ett år tillbaka. Och det som var den utlösande faktorn där, det var en ny lagstiftning, en så kallad Production Sharing Agreement-lagstiftning, som gör det egentligen mer, från statens sida har man reglerat oljelagstiftningen mer så att den ger en större säkerhet vad gäller skatt, vad gäller hur man kan föra in och ut pengar och så vidare, och även lagar kring prospektering och utvinning av olja. Och sedan den här nya lagstiftningen kom in så har det varit en enorm aktivitet, och även affärer har gjorts där bland annat Shell har slutit ett sånt här PSA-avtal med ett commitment på att investera 10 miljarder US-dollar, så det är ofantliga mängder pengar. Och ett konsortium lett av ExxonMobil förvärvade nyligen en prospekteringslicens i Svarta havet för en 300 miljoner dollar, där de också har ett åtagande att prospektera för 400 miljoner dollar. Så att det är en oerhört aktivitet där. Och vi Shelton har ju andelar i fält med betydande resurser på upp till 300 miljoner fat oljeekvivalenter. Och tidigare så har vi varit tvungna att prioritera de andra fälten, Liljacke-fältet och Rostamoskoj-fältet, och jobba med produktionsökningar. Men nu ser vi också att i och med den här aktiviteten som har kommit i Ukraina, att vi håller på att se över våra möjligheter och för att realisera den fina potential som vi har i den här fälten. Så för vår egen sida så sitter vi nu och utvärderar vår situation och ska då bestämma oss för hur vi på bästa sätt ska ta oss an dessa stora resurser som vi har. Ja, det är ju fantastiskt roligt att ha fått den här nomineringen och få den uppmärksamheten, och särskilt med tanke på hur många microcap-bolag det finns där ute som konkurrerar om uppmärksamheten. Och jag tror väl och hoppas att det här är ett resultat av den fina tillväxt vi har haft i bolaget med på produktionssidan, och att vi har ökat upp vår omsättning rejält och att vi kan göra det här med en väldigt fin lönsamhet. Så att det ligger nog sannolikt bakom. Sen har vi nyligen tagit steget till den stora listan på Nasdaq OMX, vilket vi tycker har varit ett positivt för oss. Och sen slutligen så tycker jag själv att det är en väldigt rolig del av jobbet att få vara ute och presentera bolaget och prata med nuvarande aktieägare, prata med förhoppningsvis blivande aktieägare. Så vi försöker vara ute så mycket som möjligt. Finansiell kommunikation är viktigt, och därför är vi väldigt glada åt den här utnämningen som vi har fått.